så kom det Subaru, den känner den. Nästan ja. Hjälmar om det där. Fy fan, han har sånt som man bara jävla om. Vad tror du? Ja, man har kört så jävla nu utför. Eller i snöskal. Faktor, för då var det så gott fast där att de stoppade. Då hade det gått fast där när det skulle skava.